Är det så att du har sparat ihop 10 000 kronor och du kanske funderar på vad ska du göra med pengarna? Du kan ju inte ha dem på ett bankkonto på din vanliga bank. Vad ger de? Typ 0 i ränta. Då är den här videon perfekt för dig. Jag tänker visa dig hur jag tänker ifall jag hade investerat 10 000 kronor just idag. Om du inte vet vem jag är så heter jag Marcus Lindblad och jag driver Spara Cash. Och SparaCash.se har jag startat samt den här YouTube-kanalen med målet att lära dig som är nybörjare hur man investerar i aktier, fonder och mycket annat. Men tänk på att investeringar kommer med en väldigt hög risk. Det betyder att när du investerar dina pengar så kan du förlora delar av eller hela ditt kapital. Så var försiktig när du investerar dina pengar. Det absolut första som jag hade gjort med de här 10 000 kronorna, det är att jag hade delat upp dem i 4 mindre bitar. Och den första blir då 2 500 kronor. Vad gör jag med dem? Jo, det första jag hade valt är en globalfond. Med en globalfond så får du en väldigt bred spridning över hela världen och de absolut största bolagen i världen. Tittar man på globalfonder idag så får man exponering mot bland annat Apple, Google, Microsoft och stora amerikanska stabila bolag som har tjänat väldigt mycket pengar och som kommer göra det i många år framöver. Och om det är så att världsekonomin går bra så kommer även fonderna att gå upp och dina pengar kommer att växa. Men vilken globalfond ska man välja då, kanske du funderar på? Jo, jag hade valt Länsförsäkringar Global Indexnära eller Avanza Global. 2 stycken perfekta globalfonder. Det är inte så stor skillnad emellan de här två så det spelar inte så jättestor roll vilken du faktiskt väljer. Så nu har vi investerat 2 500 kronor i en fond och nu vill jag att vi ska ta steget att faktiskt köpa en aktie. 2 500 kronor, de dunkar vi alltså in i Investor. Boom! Investor är ett investmentbolag vilket betyder att de i sin tur äger andra företag. De här företagen är stabila, trygga svenska bolag som gör bra med vinst och som också delar ut vinsten. Vilket betyder att vi som aktieägare får lite rena cash in på kontot genom att äga de här aktierna. Investor är en perfekt nybörjaraktie som dessutom har slagit börsen historiskt. Men vad får man då om man köper Investor? Jo, Atlas Copco, ABB, EQT och många andra. Den tredje investeringen, 2 500 kronor till ska vi nu lägga. Där vill jag slå ett slag för en fondrobot. En fondrobot gör så att den sköter investeringarna åt dig. Behöver man en fondrobot? Nej, du behöver absolut inte investera i en fondrobot om du inte vill. Men det jag tycker det är att det är skönt att ha en fondrobot lite som en krockkudde. Ifall det är så att den själv har lite problem med att hantera känslorna och att man kanske inte vet vad man ska investera i så är en fondrobot perfekt för dig som är nybörjare. Med en fondrobot så får du oftast en väldigt bred spridning bland en mängd olika fonder och ETFer till en hyfsat låg avgift. Om det är så att du inte vill välja en fondrobot, ja då kan du istället bara dubbla summan som du satte i en globalfond. Det går precis lika bra med en globalfond som en fondrobot. Om det är så att du är sugen på att investera i en fondrobot så har jag gjort en jämförelse mellan Lysa och Opti som är 2 av de större fondrobotarna i Sverige som du säkert känner till. Min favorit är Lysa. Lysa är den billigaste fondroboten och avgiften är väldigt viktig att titta på ifall det är så att du jämför olika fondrobotar. Min strategi när jag investerar i en fondrobot är att alltid ha 100% aktier. Det är nämligen så att när du väljer en fondrobot så är det ju så att du får svara på lite olika frågor. De här frågorna, de kommer ge dig ett förslag på olika investeringar som du ska välja. Fondroboten kommer alltså ge dig ett förslag på fördelning mellan aktier och räntor i dina investeringar. Min filosofi som investerare är att alltid ha 100% aktier bland mina investeringar. Eftersom att räntan är ganska låg nu runt om i världen men också i Sverige så får man inte så mycket för pengarna när man investerar i räntor. Därför föredrar jag aktier istället i det långa loppet om man är en långsiktig investerare. Om det är så att du vill ha lite mer stabilitet och att dina pengar kanske inte svänger så mycket. Om du skulle investera i aktier så går det ju så här. Men om du investerar i en blandning av aktier och räntor så får du en mer stabil avkastning. Så för dig som kanske behöver pengarna inom en lite kortare tid
Om du behöver dem inom 3 till 5 år, ja då kanske det är en bra idé att ha lite räntor i din portfölj. Men jag är ingen förespråkare utav det. Vill du läsa mer om fondrobotar så har jag en jämförelse på Spara Cash som du kan kolla in där. Så den fjärde och sista investeringen, 2 500 kronor har vi kvar. Och här vill jag passa över bollen till dig. Jag vill att du ska läsa på, fundera på vad du är intresserad av att investera i. Är det så att du vill välja en aktie eller en speciell fond? Fundera. Jag i alla fall, jag hade valt att välja en fond till. Vad jag brukar tipsa nybörjare om det är att sikta på att ha 80% fonder och 20% aktier. I mitt fall så väljer jag en fond som jag tror på och då väljer jag en småbolagsfond. Men du kan välja någon annan typ av fond, till exempel en Asienfond eller kanske en tillväxtmarknadsfond eller något visst land som du tror kommer gå bra på sikt. Eller en annan fond som till exempel teknik eller hållbar energi eller liknande. Fundera vad du tror på som du faktiskt tycker om att följa och läsa på om. Varför jag väljer en småbolagsfond är för att småbolagen har faktiskt gått väldigt bra över tid. Småbolag har tenderat att gå bättre än börsen på sikt. Därför att om man hittar de här små bolagen i ett tidigt skede så får man vara med om en väldigt fin resa på sikt ifall det är så att de ökar och tjänar mer pengar, växer på sikt. Då kan man göra en riktigt fin resa. Men som sagt, jag vill passa över bollen till dig. Fundera på vad du hade velat ha i din portfölj. Och när du investerar i aktier och fonder, se då till att du gör det på ett ISK-konto eller i en kapitalförsäkring. Det ger dig en låg skatt och du slipper att deklarera dina affärer. Om det är så att du har dem på ett aktiefondkonto så kommer du istället att få betala 30% skatt på din vinst och du kommer behöva att rapportera dina affärer till Skatteverket i din nästa deklaration och det kan vara lite tråkigt. Har du några funderingar kring de här investeringarna som jag har pratat om? Skriv jättegärna en kommentar och om du tyckte om de här tipsen så tryck gärna på tummen upp. Och sen som alltid så har jag ju en massa guider på sparcash.se så kolla in där. Och om det är så om du har några fler frågor och kanske vill lära känna andra som är intresserade av att investera sina pengar så får du jättegärna gå med i vår Facebookgrupp eller i vår Discord-server som är öppet för alla. Och om du är ännu mer taggad och nyfiken på hur jag gör med mina investeringar när jag köper och säljer någonting så får du jättegärna bli medlem på kanalen. Tack så mycket till er som redan är medlemmar på kanalen. Ha det så gött så ses vi nästa video. Ciao!